Du har rätt. Det här är en trådlös router för privata radionät. Men Satell Express är mer än bara en radiorouter. Ge mig några minuter av din tid så ska jag berätta varför du inte kan vara utan Satell Express. Satell Express är till för att skapa privata radionät och ger dig total kontroll över din kommunikation med närmare 100% tillgänglighet, ett robust och pålitligt nät. Satell Express kan också användas med närliggande tekniker som radiolänkar eller mobilnät. Och Satell Express kan dessutom fungera både med gamla och nya system parallellt med både seriell kommunikation och IP i samma system. Och därför kan Satell Express spela en stor roll när det gäller att uppdatera ett äldre SCADA-system. Kärnan i Satell Express är den nya smarta radioroutern Satellar XT5RC som erbjuder marknadens kanske bästa kombination av säkerhet och hastighet. Tack vare smart modulationsteknik, digital radioteknik och kryptering så kan radionätet erbjuda både säker överföring och förutsägbara prestanda. Du kanske redan idag använder mobilnäten för din överföring av data, men funderar över ökad redundans. Med Satell Express är det möjligt att ge dig en rad olika fördelar. De publika nätverken, de har sina fördelar, men de har en svaghet i pålitlighet, förutsägbarhet och säkerhet mot intrång. Genom att använda närliggande tekniker kan vi dra nytta av bägge teknikernas fördel. Satell Express kan därmed uppfylla de krav som ska ställas på affärskritiska system med pålitlighet, förutsägbarhet och säkerhet mot intrång. Satell Express kompletterar mobilnäten genom att tillföra tillförlitlighet och minimala stilleståndstider. Om en kommunikationskanal blir otillgänglig kan Satell Express automatiskt stå för den överlevande kommunikationsvägen. Omkopplingen sker helt automatiskt. Under ett strömavbrott orsakat av en storm kan radiomodemet klara dagar med hjälp av ett backupbatteri. Du kan också använda Satell Express för att modernisera dina system, där du vill matcha modern IP-teknik med äldre seriell kommunikation. Satell Express kan fungera både med IP-trafik och seriell kommunikation i samma system. Och det gör att du inte behöver modernisera hela eller delar av ditt system på en gång, utan du kan ta utbyggnaden i den takt som passar systemet bäst. Satell Express möjliggör användande av seriell kommunikation parallellt med IP-baserade nätverksprotokoll tack vare en integrerad gateway. Det här förlänger livslängden på äldre kommunikationslösningar och gör övergångsperioden smartare och enklare. Nätverkets modernisering kan göras steg för steg. Nu när du vet mer om Satell Express, låt oss ta fram ett förslag på hur du ska designa ditt system. Tack vare vår långa erfarenhet så kan vi ge dig ett förslag där vi berättar inte bara hur nätet ska byggas upp utan hur hög tillgänglighet varje station i systemet kommer att ha. Och utifrån dina krav kan vi designa ett system som har precis den tillgänglighet som du kräver av din datakommunikation. Låt oss ta tag i din kommunikationsfråga och se till att du har precis den redundans och den tillgänglighet och tillförlitlighet som du vill ha utav ditt trådlösa nät. Mer information om Satell Express hittar du på vår hemsida. Du får jättegärna slå oss en signal på 08 659 4300 för att diskutera just dina behov. Tack och hej!